Ja, det är ju faktiskt lite grann som det brukar, det vill säga den här lite tråkiga delen att det inte prioriteras fortfarande så mycket som vi skulle vilja ute i landet. Och därmed så ges inte tillräckliga förutsättningar för att jobba kunskapsbaserat och få en ordentlig effekt på arbetet. Men vi ser också faktiskt en hel del positiva tendenser. Bland annat så ser vi att man blir mer och mer utbildad, alltså att det blir mer och mer kompetens ute i verksamheterna runt det brottsförebyggande arbetet, och då gäller det ju att se till att man använder den kompetensen och att det ger utslag i arbetet. Vi ser också att man använder och gör i högre utsträckning sådana orsaksanalyser, att man verkligen analyserar de problem som man har lokalt. Och vi säger till kommunerna att de inte ska invänta den här utredningen om det lagstiftade ansvaret att förebygga brott, utan istället satsa på att bygga upp ett bra kunskapsbaserat brottsförebyggande arbete redan nu. Sen så säger vi till polisen att det här med bristen på områdespoliser behöver ses över även i väntan på de här nya poliserna som ska komma ut. Hur kompenserar man för den bristen tills det finns nya poliser? Och sen så säger vi också att vi vill se ett mer kunskapsbaserat arbete med barn och unga. Att vi ser att det som görs idag kanske inte riktigt baserar sig på den kunskap som finns. Det är ofta informationsinsatser i skolor eller korta besök eller möten med dem som har begått sitt första brott. Och det ger dessvärre inte så goda effekter. Sen så understryker vi en slutsats från tidigare år att man ska se över plan- och bygglagen när det gäller trygghetsskapande och brottsförebyggande arbetet.